Jag skulle säga att Östra Real inte är jättemycket skam. Jag skulle säga typ att Södra Latin är mer skam än vad vi är. Men sen så finns det ju intriger bland folk generellt, fast inte så mycket typ i vår klass. Men i andra klasser tror jag absolut att det finns. Tänker du på en skala 1-10 då, eller alltså hur lik den är? Jag skulle säga att den är väldigt lik på många sätt. Det är det här mellan ettor och treor. Att treor kan till exempel inte hänga med ettor. Och liksom treor ser ner på ettor. Och ettorna gör vad som helst för att få treornas bekräftelse. Det finns ju mycket som man kan känna igen ifrån serien. Mycket att man tycker då, alltså att de kanske årskurserna som är två år över är snyggare liksom. Man kanske så här ser upp till dem lite som de gör i serien. Men man kanske inte shamar folk på samma sätt som i serien. Eller jag har inte varit med om något som har hänt så på Östra. Det förekommer vissa grejer som händer i skam här också, men inte jättemycket. Drama sker ju i alla skolor skulle jag väl säga. Sen mer eller mindre hur det är med skam, med att folk är otrogna hit och dit. Det är massa gäng och shit, det är gäng överallt. Ja, jag vet inte. Jag kan inte mycket om det, men jag bryr mig inte heller så mycket om det, eller? Det är allt jag kan säga.